Tja tjejer. Hej hej. Vad händer? Vad händer? Vi ska hem. Nej, jag bara kommer fram och snackar lite med folk så här. Jag tänkte bara fråga en liten fråga. Lite pinsamt men. Skulle vi göra en trekant? En trekant. Skulle vi vilja ha en trekant? Ja. Alltså är det seriöst? Ja, en trekant bara. Ja, vad är grejen? Var bor du? Vi kommer därifrån. Nej, men var kommer ni ifrån? Stockholm i alla fall. Ja, men, aha. Men vill ni ha en trekant eller? Typ. Okej, ja men häng med då. Är det seriöst? Nej, jag skojar inte. Jag bor här uppe, exakt.